Den här boken vill visa hur man kan ha bra dagar ute med sin barngrupp samtidigt som matematiken är i fokus. Den vänder sig till förskolan men fungerar också väldigt bra för de tidigare skolåren. Vi som har skrivit den här boken är framförallt utomhuspedagoger. Och det vi har upptäckt det är hur lätt det är att engagera barn för en uppgift ute och hur väl de kommer ihåg det de gjorde, även långt efteråt. Barn och natur hör ihop. I naturen är det lätt att få in rörelse, samarbete, upptäckariver. Och på samma sätt så är det naturligt att grunderna i matematikförståelse sker ute, med hela kroppen och med alla sinnen. Matematik är inte bara siffror och tal på papper, utan så mycket mer. Det handlar om fantasi, det handlar om självförtroende och det handlar väldigt mycket om språket. Och då pratar vi om vanliga svenska ord som ofta ingår i matematiska sammanhang. Jämförelseord, lägesord, tidsord. Ett sätt att träna de här orden är att skriva uppdrag som man stoppar i en hemlig påse. Och här ser vi barn som tränar på lägesord. Det handlar om bakom, under, mellan, ovanför, framför och så vidare. På uppdraget så står det följande. Ställ dig nedanför ett stort träd. Ställ dig bredvid någon. Kryp under något eller någon. Sortering och mönster är viktiga begrepp i matematiken. Och mönster finns det mycket av i naturen. De här barnen har fått i uppdrag att hämta något fint från naturen. Och sen ska de ställa sig i storleksordning. Från den som har den största saken till den som har den minsta saken. De är lika stora. Då ställer du dig efter axeln. Oj, nu är det lite större. Nej, då ska du stå sist. Taluppfattning. Det innebär bland annat att man förstår att en siffra är en symbol för ett antal eller kanske ordningstal. Här får vi se barnen köra Beas ramsa. Hur många skutt? Jo, tre. De hoppar tre skutt. Det blir fysiskt och de gör med hela kroppen och med alla sinnen. Det här är de fyra första kapitlen i boken. Sen följer ett temakapitel. Som vill visa hur man kan jobba med ett djur som ofta finns nära oss, samtidigt som man får in matematiken. Det är kapitel om masken och skatan och ekorren. Sen följer idéer om hur man kan bygga upp en matteverkstad på förskolegården, nära. Och praktiska tips, hur gör man för att skapa bra dagar ute med sin barngrupp? Naturskolans bästa erfarenheter. Och det kanske allra bästa med den här boken. Färdiga uppdragskort. Ni klipper isär, ni stoppar i en hemlig påse och kör. Vill ni att de ska hålla länge så plastar ni in dem först. Små barn lär genom lek. Det är viktigt att lärandet blir lustfyllt. Och jag vill att barnen ska sluta med känslan av att jag kan. Matematik är min grej. Det här är jag bra på. Så jag önskar er roliga upplevelserika dagar med era barn ute i naturen, med fokus på matematiken.